Vi har typ en, men det 5-6 tusen är kanske. Passar bra nu till julen. Jul! Jul! Strålande jul! Dans över vita skogar! När Star sa att han skulle spela in. Kan vi inte spela in vår skiva? Julskiva? Utan någon som helst talang. Jo, men det låter ju som... Men jag har talang. Ja, vad fan då? En i vår klass, han suger kul, och han gillar det. En i vår klass kunde sjunga, så då kan jag det med. Han kunde inte sjunga, det var ju det roliga ju. Så sålde han det för 100 spänn. Victor, är spelet roligt? Ja. Nej, det är det inte. Fast Daniel, tydligen är jag ju själv i det här spelet. Det är som single player. För Daniel klarar typ inte första pusslet och klättrar upp på en jävla lokomotiv som står där. Så jag springer runt här och kollar in leveln så länge. Kan vi spränga tåget? Vänta, kan man flytta tåget? Det kan man ju säkert. Okay. Låter din gubbe så i spelet också? Ja. Nej. Åh, oh, den går att flytta! Fan vad stark jag är! Ah! Jag behöver köra tåg. Jag tror jag klarat nivån nu. Japp. Yep. Nej, slutet. Okej, okay, jag kommer till dig så länge. Here we can see a normal human trying to climb up a fucking train. Oh! Ja! Oh, och så trillade det på andra sidan. Okej. Jag ska komma och hjälpa dig. Kom. Har jag dig? Nej, jag håller inte i dig. Jag håller i den. Alltså. Okej, nu håller jag det. Okej, kom. Nej! Hjälp mig, Daniel! Hjälp! Jag kommer upp. Okej, så. Vad gör du? Jag försöker hjälpa dig! Kom igen! Ah, men det är ju skit då. Fallet go. Will you carry forth my wishes? Finish my bucket list. Okay, Ja. Oh! You did it. Det tog ju inte 30 minuter. Det var 25. Och så hoppar du på. Det är bra. Nu kör jag dig. Chuchu, what the fuck? Mr. Driver. Vänta, nu får du hjälpa mig här. Jag kommer igen, Tobbe. Nej. Hur ska jag köra då? Okej, jag ska försöka hoppa upp här. Nej, du ska bara ta emot mig. Ja. Kan du bära upp mig? Ah! Daniel! Du sitter på mitt huvud! Det har gått fel! Okej. Bara ta tag i mig. Ta tag i mitt huvud. Inte i golvet. Huvudet. Bra, då släpper jag. Och nu hjälper du. Okej. Okay. Nej! Nej, inte för mig. Okej. Vi är klar. Vi är klar. Motherfucker! Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster. Choo-choo. Okay. Oh, jag vet vad det här är. Nej, jag står här. Jag kan inte ens räffa mot den alltså. Vad gör du? Can I have the box? Can I have the box? Fucking... Okay. I'll have this box, bye. Nej. No. Fatality! Nej!
Vänta, vänta, vänta. Jag tror att det finns något fusk här man kan göra. Kom tillbaka, Daniel. Kom tillbaka. Hur kommer jag upp här nu då? Okej. Kom. Först ska vi testa en sak. Jag kommer till dig, Alexander. Ta lådan och sätt den emellan dörren. Testa om den stopp. Du får stå på rätt sida. Ja. Kan du ställa den på andra sidan? Nu ska vi testa det här. Kom igen! Nu kan jag inte stå kvar, Alex. Du vet. Kom igen då! Den är nice. Okej, okay. Jag tar den här. Haha! Oh my god. Så vi bara puttar igenom den här samtidigt. Nej, vänta. Men om jag ställer mig här. Ja, då kan jag ju. Ja, så tar du första lådan. Det ser så jävla dumt ut. Och så ställer du den emellan. Ställ den emellan fortfarande. Upp, jag kommer hela så att jag når dig. Det blir för långt. Ja, där försvann du och den. Kom igen då. Okej, bra. Ah, så ja. Bra. Nu kommer jag. Och nu... Det är lugnt, jag fixar det här. Vänta. Ja! Dra den samtidigt. Yay! Det funkar! It's stuck! Woo! Det var en jävla achievement till och med. Okej, hur får vi den lådan nu då? Det får vi inte. Jo då, dra lite. Zigzag. Och jag drar i golvet. Ja, vi fick det. Okej, nu har jag planen på grejen. Nu är det ändå viktigt att vi inte tappar ner lådan. Vilken play! Okej. Nu pushar han rätt hårt till topp. Ah, det är det! Nej! Hejar du på mig eller? Jag försöker komma upp. Okej, är klar. Jag är om Alex, jag kan inte... Eller jag tror inte energy. Nej! Ja, du fick komma hit, vad tror du? Okej, jag tror att jag ska skicka upp den här till dig. Kan du ta emot den här? Det går inte att lyfta den så. Vi får nog klicka på... Klickar du på knappen? Då händer man sätter den under. Okej, nu är fast. Kom igen. Varför rider du mig? Vad är det? Jag ska komma upp. Så. Åh! Vad gör du? What? Vad är det för sneaky tactics? Okej. Okay. Jag måste ta lådan här. Kom ett låd, jäkla. Där var. Och så klickar vi igen. Hitta bossen. Nej! Kom igen. Kommer du upp? Ja då! Nej, inte om du puttar ut! Nej, jag fick tag i! Ja, nu ser vi den här vägen. Kommer vi in här då? Vi ska gå med lådan till andra sidan. Då måste jag ner och putta. Jaha, är den på hjul? Hjälp mig, Daniel! Ta mig! Vänta mig! Nej, du har inte mig! Du har ju golvet! Nej, så släppte jag mig rätt! Ta mitt huvud! Okej, okay, jag släpper! Du har mig! Eller... Snälla, ha mig! Vänta, okej! Oj!